I dagens video kommer ni få se Raft. Raft är ett spel där man ska överleva på en flotte ute på Stilla havet. Och Emil, jag och Viktor, vi gör verkligen allt för att samarbeta för vår överlevnad. Men räcker det hela vägen? Ja, ta den till. Hej Viktor! Hej Joel! Hej! Här är vi i Raft! Vi är i Raft nu! Ja! Vem är det vi har här? Det är Viktor Konfliktor! Hej Viktor! Hej, här hej. Har vi Viktors karaktär. En ö där borta, ska vi till den eller? Nej, öarna. Vi kommer besöka öar och sånt. Men det viktigaste är att vi inte blir av med våran flotte. Nej. Kommer vi för långt bort från våran flotte, då kommer allting vara på despåna och försvinna. Det finns en haj som kör omkring här. I den, ja, i den värld. Om man lyckas kyssa hajen så får man bonuspoäng. Men titta på mig, titta på mig då, tyngre. Jag ska offra mitt liv för att ta den där barrelen. Dun, dun, dun. Oh my god, Viktor! Det är som hajen! För er! Kan vi kasta... Viktor! Viktor, han bet mig! Han bet mig! Skadar du dig? Skadar du dig? Lite, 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 lite. Oh my god. Men det var värt det. Jag såg cool ut inför fansen. Nu fastnar vi på den här ön. Nu fastnar vi på ön. Vi går på ön och ser vad som händer här då. Ah, ja. Så länge inte raften raftar iväg. Jag håller bara nej, på att släppna på. Kolla hajen! Kolla hajen! Jag har ingen spjut! Fuck, vi kan inte göra något åt det! Fucking hajen! Är det någon som spjut? Är det någon som spjut? Nej, fan. De har haft sönder flotten. Nej, fuck. Det var ju den vi skulle behålla, Emil! Emil, ja. Jag är jättenära på att kunna bygga ett spjut nu. Ifall du ger mig lite löv så kan jag bygga klart det. Ah, aj, aj! Hajen bet mig! Hajen bet mig! Vi måste också ha en paddel nu så vi kan sticka härifrån. Jag behöver två plast till. Då får jag... Okay. Då kan jag bygga en paddel. Emil. Ja. Jag har plast. Varför sitter jag här och försöker... Kom. Hej, hej. Tackar. Okej, nu har jag paddel. Ja. Ska vi dra ut på... Åka iväg med våran flotte som nästan är helt sönder. Jag håller på att samla grejer ute i vattnet. Emil, upp igen! Jag håller på att samla grejer i vattnet. Se upp Joel, för hajen kommer komma. Hajen kommer, Joel. Den är bakom dig. Nej! Döda den då! Men kan du paddla bort härifrån eller? Bästa man kan få är en barrel. Om vi ser en barrel, då måste vi ta den. Där bort är barrels. För barrels innehåller allt annat. Min paddel går sönder snabbt. Där är en till flotte där borta. Ser ni den? Ja, jag ser. Eller är det en ö eller? Nej, det är en tillfotter tror jag. Jag vill göra en sån där hammare. Vad är det jag behöver då? Jag behöver två plankor och två rep. Jag har gjort en bygghammare nu så nice. Yes, jag har den. Joel, har du gjort en bygghammare? Ja, jag har gjort en bygghammare. Okej, men då kanske du kan bygga ut flotten lite. Ja. Akta, hajen kommer! Hajen kommer! Nej, jag ramlar i vattnet! Joel! Kom tillbaka! Ja, jag försöker! Jag drift... Alltså, jag hamnar i strömmen! Det är strömt! Jag paddlar till dig. Jag ska också bygga en liten bygghammare, eller? Jag behöver två trä så kan jag bygga upp flotten igen. Det har du. Okej. Bam! Ja, vi måste bygga en enkel vattenberedare så att vi kan göra vatten. Vi måste ha 6 plankor, 6 stycken palmblad och 4 plast för att bygga den. Och sen måste vi också bygga en enkel grill. Mitt vatten, det blinkar. Okej, shit. Vi har ingen vatten. Vi är nära på död. Okej, vart vill ni att jag sätter den nya delen? Här eller? Här så framme som en topp på våran... Jag tror det är bäst att bygga ut åt sidan eftersom då kan vi maximera det som vi kan ta. Ja, just det. Smart, men det var jag som byggde den, borde inte jag få praise för det? Bra Joel. Jo, jätteduktig Victor. Jag håller på att dö. Varför håller du på att dö? De ligger bakom dig, Victor. Jag hör dig hosta. För att jag har inget vatten. Det här är faktiskt ganska dramatiskt nu, för att jag håller på att dö. Varför dör du? För att jag har inget vatten. Okej. Jag måste ha vatten. Jag måste ha mer plast. Okej, jag har jättemycket plast. Ge all plast du har till mig så kan jag bygga vatten. Så, titta nu. Boom! Och nu ska jag göra en kopp, jag gör en kopp. Till Rebecca. Fortsätt! Oh my god! Skynda dig, Viktor! Du får ta koppen med saltvatten. Och sen lägger du här i. Ja. Vad händer nu? Så nu har jag lagt... Åh, det händer något! Okej, nu håller vi på att bereda det här vattnet. Så snart Emil, kan du dricka. Drick Emil, drick! Ta jag vattnet då. Du måste vänta tills det är klart. Kan man se på något sätt? För nu har jag pytte. Jag vet inte hur det ser ut. Testa ta vatten nu, det kanske är klart. Jag vet inte. Då tar du koppen. Film med, ja. Så, och drick. Skynda! Kom igen, Emil! Gick det? Jajamän! Han överlevde! Wow! Trodde ni seriöst att jag var nära på att dö? Jag är fan Raft Pro Gamer. Raft jag är jättehungrig. Här är en grill. Nu passar den här. Och jag bygger, också, jag bygger ut flotten lite grann också. Så att, för att ifall hajen attackerar... Typ, ska man placera plattformen där grillen står till exempel? Ja. Då kommer den gå sönder. Det vill vi inte, nu när vi har kämpat så hårt. Okej, hur hungriga är ni? Jag är jättehungrig, jag måste fixa en fishing roll. Har du en fishing roll? Är någon som kan bygga en fishing roll?
Okej, okay, så nu är fiskespö gjort. Okej, okay, jag är jättetörstig nu. Jag måste också vatten nu. Okay. Får jag dricka det där jag vattnet, Viktor? Jag håller på att dö. Jag håller på att dö också. Alla vi håller på att dö. Ja, men du hade fiskespö, va? Jag försöker fiska upp en fisk. Ja, jag försöker. Jag håller på att göra vatten. Jag håller på att dö. Jag vet inte vad vi gör just nu. Jag håller på att dö. Nej, vad händer nu? Tog du mitt vatten? Jag tog ditt vatten, Joel. Klog. Ja, jag fisk. Alltså, så fort jag lyckades. Okay, lägg den här på. Lägg den här på, Emil. Snabbt. Viktor. Hur? Ja, snyggt. Oh my god, kom igen. Håller ni på att dö av hunger också? Ja, jag håller på att dö främst av törst. Jag har noll i mat. Det är verkligen bara, det bara rinner iväg liv från mig nu. Jag kommer dö när som helst. Vad ska jag göra nu? Och plocka upp tillagad fisk. Ät. Oh, jag är jättehungrig. Okej, okay, jag försöker fiska lite mer då. Ja, gärna. Så, nu har jag två fiskar. Snyggt, Emil. Den ger mer liv om den är tillagad. Alltså, jag håller på att dö. Jag har noll alltså, jag hade noll. Alltså, helt jag har noll i liv i princip. Ja, nej, jag kommer dö. Yes! Emil, kan du placera din? Oh my god. Jag har mat nu. Okej, okay, men ät den här då, Victor. Ät bara den råa, Victor. Jag kommer äta den här också. Okej, okay, jag... shit, den attackerar. Fuck. Åh, jag måste ha vatten också. Är någon av er som har vatten? Jag gör nytt vatten konstant. Här. Okej. Okay. Kan jag få ta det där vattnet? Nej, jag dog. Alla... jag dog. Ni jag bär omkring på Emil just nu. Vad ska jag göra för titta på mig? Vad ska jag göra med det? Hitta en säng. Snälla. Ska vi bygga en säng jag då? Jag kan bygga en säng. Jag vet... Nej, Emil. Nej. Han var min bästa vän. Emil. Varför? Viktor. Ja. Viktor, kom närmare. Emil, ska jag ändra ditt suffering? Viktor, vi har inget annat val. Viktor, kom närmare. Ja, kom närmare. Jag har aldrig tyckt om dig. Ge upp, Emil. Okej, ge upp och återuppliva. Så! Ja, nu är vi tillbaka. Jaha, nice. Padden som jag hade. Jag har den här. Ja, där är den. Ta den du. Tackar. Jag kan tänka, jag kanske ska paddla härifrån. Ja, snälla. Paddla härifrån, jag vill inte vara här längre. Hej då, Joel. Aj! Jag blir dödad igen. Okej, här finns lite löv. Jag har fisk, nu ska fiska utan dess like. Nej! Vänder. Jag blir attackerad av... Har ni så här pinnar så ni kan attackera den stora dagmasken när den kommer? Den stora dagmasken? Nej. Vad är det för någonting? Jag borde göra. Dagmasken, det är även känt som haj. Vad tycker ni hajen ska heta? Jag tycker hajen ska heta dagmasken, för det är egentligen dagmask. Okay. Hajen dagmasken. Kan man döda dagmasken? Visst kan man det. Okej, okay, nu kommer jag bygga ut flotten. Vare sig ni vill eller inte. Okej, okay, jag håller på att dö nu. Vad behöver du, Emil? Mat. Nej, vi håller på att koka fiskar. Den kommer snart vara klar. Shock attack! Okej, jag har pinne. Håll på med den! Fan, bra! Vi är för långsamma. Oj, mitt liv. Jag måste verkligen äta. Jag dör. Vad behöver du, Emil? Ta fisken. Fuck, vi har inte lagt någon planka där på. Jag kan lägga en planka på. Nej, okej. Nej. Fuck, kan vi bygga en säng? Snälla säg att jag kan bygga en säng, för jag är fucking nej, jag kan. Har du mycket grejer? Jag har jättemycket grejer. Okay, jag sa ett löv, så jag kan bygga säng. Jag har löv. Ge mig löv. Hur ger man löv? Med Q. Men rädda mig då! Ta lövet! Ja, så, och sen så säng. Tillverka, enkel säng. Jag lägger den där. Och sen passa säng. Oh my god! Bär honom dit, Victor! Bär honom dit! Åh! Oh! Jag lade sängen! Och vad händer nu? Han blir bra. Ja! Vi var pro rap gameplay. My god. Jesus, där borta är en annan raft. Jag simmar över. Viktor, vad ska vi bygga ihop de här raftsen? Emil, vi måste hjälp mig. Du försvinner i horisonten nu. Hjälp mig. Nej, Viktor. Kom igen, Viktor. Okej, vänta. Yes. Alltså så fort du hoppar ner i vattnet kommer den här jävla hajen. Det är dagmasken för det första, om jag får be. Men har ni bygghammare som ni också kan bygga ut? Och Jack, nej, det är fan storm! Oh my god! Oj, den där måste jag ha. Oh my god! Vi har en shark attack! Pinne! Oh my god! Det där... Vi måste bygga ut här nu för att skydda våra saker. Men jag hoppas jag får lite plats. Jag får fucking inget plats där. Nu kan jag enkelt bygga en kista. Kan jag bygga nät där? Nej, okej. Okay. Jag kan bygga staket, träväggar, trätak. Ja. Ja, nej, jag kan bygga massa härliga grejer. Ska vi bygga en till grill liksom så att vi kan också... Ja, det är smart. Då kan vi börja dubbla våran output. Okej, ska vi försöka fixa ett nät? Hur gör man det? Jag bygger ut lite också. Det känns som nu börjar vår raft bli stor. Emil, vem drack upp av vitt vatten? Jag gjorde det. Inte jag. Ja. Okej. Akta Joel! Hajen är bakom dig, Joel! Men jag tog barrelen! Nej! Katten. Åh, snälla, reviva mig! Jag ligger i vattnet! Vart då? Nej! Reviva mig! Kan vi fånga dig med kroken? Jag gör det! Nej, det gick inte! Okej, jag försöker paddla till dig. Oh my god. Ni måste rädda mig, jag har jättemycket bra grejer i mitt inventory nu alltså. Okej, operation rädda Joel. Ni måste rädda mig. Rädda mig!
hakar fast dig. Nej, min paddel gick sönder. Nej, men ni måste. Jo, du drifter bort från dig. Ni måste, Emil. Kommer. Akta sig. Ah, nej. Akta sig. Aj, jag skyndar mig. Akta sig. Jag skyndar mig ju. Men skynda dig snabbare. Jag känner att min själ lämnar min kropp. Så. Ja. Rädda Joel, var lyckad. Jag vet inte vad, jag kommer att tillbaka ett forskningsbord nu. Ja, jag håller på att bygga en vägg för att vi behöver ju ett ställe att gå på toaletten på. Ja, just det. Så att vi kan ju inte gå på toaletten någonstans. Ja, jag har lärt mig hur man gör ett uppsamlingsnät nu. Ja, jag kan göra nätet nu. Lär dig, tillverka. Lär dig. Åh, jäklar vad coolt. Lägger det här. Okay, nu har vi ett uppsamlingsnät. Nu kommer en planka. Ja, kolla. Okej, nice. Så att vi kan jag kan bygga till nu. Jag gör ett till uppsamlingsnät här också. Så, vi borde ju köra uppsamlingsnät hela vägen här, liksom. Men det är skönt nu, för nu börjar det genereras automatiskt. Okej, nu kommer den här jävla hajjäveln här. Nu ska jag fan... Spetsar den här. Jag gör det. Så kan vi ha igen? Ja! Så. Titta, vår flotte börjar bli ganska stor också. Titta. Oj. Fan också, jag ramlade ner i vattnet. Jag blev uppäten! Ja, jag klarar mig. Jag skulle behöva en sten, för då kan man göra en yxa och då kan man ha sönder saker. Jag har sten. Har du en sten? Kan du ge mig den? Eller kan jag kasta sten på dig nu? Nej, Victor. Aj! Yeah. Det där gjorde ont. Där. Tack. Jag har ljus också. Jag tänkte att jag skulle göra något så här, snyggt hus här. Och snyggishus liksom. Nej, Victor, vi ska göra ett snyggishus. Många väggar och sånt liksom. Kolla här. Kolla in det där. Sorry. Kolla. Vad är nästa uppgift? Vad ska vi göra nu? För nu känns det som vi börjar få grepp om det här. Jag tänker att vi bygger ett hus. Varför är det alltid så mörkt i det här spelet? Nej, du fucking här, du ska inte komma hit. Det är för det är natt, Emil. Ja, men det är nästan alltid natt. God natt. Men gick du då det? Jag tänkte också. Kan inte somna under dagtid. Alla spelare måste sova. Det verkar. Ska vi bygga fler sängar? Behöver spik. Jag har spik också. Ska bygga min nya säng. Nu ska vi bygga. Jag kan också tillverka spik. Ja, du ska sova. Jag har snart. Här bor jag. Bara så ni vet. Wow, Victor. Vilket hem. Jag har snart gjort ett utkikstorn, hörni. Har du byggt det här? Sådär, kolla. Nu kan man klättra upp här. Jävlar. Vet du vad, jag bygger mer. Ingen kan stoppa mig. Här finns det lite skugga, grabbar, om ni vill ha lite skugga. Jag kan stämma in i skugga i år. Skönt. Visst fisken till jag vet, den. Det är rätt skönt med lite skugga. Jag kommer dö snart, ni kommer behöva ta hand om mig. Ni behöver ta hand om min lealösa kropp snart. Nu, sådär ja. Nu, jag har slutat ta hand om mig. Ligger du bara nu död, Joel? Ja, någon måste ju göra något. Men jag har barrel som måste ta, Joel, du förstår inte. Så. Ska vi till ön? Vi ska Men. Vänta, men vår flotte kommer inte flytta iväg nu då? Nej, flotten verkar dra. Joel, kom tillbaka Joel. Jag verkar inte kunna åka hit. Jag tror att typ flotten är lite för stor. Vart bygger man en vi skiter säng? I den här jävla vi skiter i den här plankan för att bygga. Vet ni vad jag tycker om det här? Jag vet vad jag tycker om vi gör nu. Nej, men jag tycker och jävlar. Wow. Eller vet du vad jag känner för det, Victor? Nu åker vi. Vi ska åka mot så den här åker framåt liksom. Okej, så det där är framåten. Ja, för det är där all vår nät. Jag älskar de som kan hur båtar fungerar. Vi kallar båtens främre del framåten. Ja, men de som håller på, alltså alla andra som säger så här, nej, det är akter, båtsman och allt det där. Ja. Höger, vänster, fram och bak. Exakt. Alltså, vad är problemet? Min säng ligger i skuggan. Och jag har en liten hylla här. Jag har gjort, det här är mitt, bara så ni vet. Allt det här kring den här sängen är mitt. Det är mitt rum där. Jag håller på att bygga en egen liten del här. Alltså inte ni. Ni har ingen del av det här. Men då måste du sätta en sån keep out-skylt, Joel. Annars kommer vi inte fatta att det är ditt. Ja, men jag ska bygga en till vägg här. Så att ni förstår att det är mitt. Ni får inte komma in i mitt rum här. Jag kanske gör någonting privat i mitt titta rum. Titta vad jag gör. Vad ska du göra där? Titta vad jag gör, Joel. Men Emil. Joel, titta på mig. Vad gör du, Victor? Alltså, akta på dig. Nej. Emil, kolla vad jag gör. Vad skönt i din säng, Joel. Jag är i skuggan. Vi får lösa det här själva. Ta bort honom. Så. Så har han gått. Aldrig igen. Joel, kolla vad som händer nu. Men Emil på riktigt, lägg av, Emil. Gå ut i mitt rum. Oh my god. Kung det, Emil. Kung. Mamma, de är i mitt rum. Fagen. Ta bort den! Det var en haj i mitt rum! Jag vill också ha ett rum. Joel, kan jag få ditt rum? Joel, kan jag också få ditt rum? Nej, jag har kämpat med det här rummet! Jag tycker nog att det här är mitt rum. Jag tycker man delar på rum. Ja, det här är mitt rum. Mitt och Victors rum.
Joel, du är den enda som inte har ett eget rum. Ni kan få vara med i mitt rum om ni ger mig spik och trä. Men vad är det, what's in it for me? Är det mitt rum? Nej, det är inte ditt rum. Okej, okay, då är jag inte intresserad. Viktor, ge mig trä. Nej, jag tänker bygga ett eget rum. Nej, jag dog! Åh! Ge mig rum! Nej! Ja, det är mitt rum. Åh, nu. Återuppliva mig! Jag claimar rummet, Joel. Om inte du ger rummet till mig, då kommer vi inte. Joel, jag dumpar dig i havet. Nej! Det är ditt vårt rum! Alltså jag kan inte göra det. Säg att det är vårt rum. Viktor, okej, du, ni får vara i det när jag inte är där. Säg att det är vårt rum, Joel. Nej, det är inte ert rum. Okej. Nej, okej, det är ert rum. Okej, det är ert rum. Jag kommer. Nej! Rädda mig, jag kan rädda dig. Så, du får. Ja, yes. Ska vi gå och lägga oss nu så vi blir då. Alla, gå och lägga sig. Som i Minecraft. Sov. Och det blir dag. Och det är dag. Det var ju dag. Finns det vatten? Åh, hajar anfall i vårt rum. Nej! Nej! Mitt rum! Bort med hajen! Nej! Nej! Det är Joel och Leon! Mitt rum, min säng, allt bara försvann! Kolla! Fy fan vad taskigt av hajen alltså! Jag hade ju byggt min säng där och allting! Men Joel, är det inte dags att du hämnas på hajen? Ja. Du vet vad du måste göra. Du måste hoppa ut vattnet och så stryper du den. Du måste bygga skyddsmur runt här liksom. Ifall du bygger mark här. Ja, ja. Runt omkring. Då kommer hajen inte kunna attackera ditt rum direkt. Det ska jag göra i mitt rum i alla fall. Men Victor, kan inte du fokusera på mitt rum? Jag fick ju inte ens vara i ditt rum. Jag ska också bygga ett rum här. Och grabbar, vet nu mitt rum? Vad är med ditt rum? Kolla på det. Det kommer ha en palmbladsvägg. Nej. Jo. Jajamän. Nej Emil, jag kommer också ha palmbladsvägg. Nej Joel, det känns ju väl som du kommer komma och försöka ta över mitt rum. Jag kan, jag få din palmbladsvägg? Nej. Jag behöver verkligen vara ensam snart. Alltså, du vill bara gå in i ditt rum. Nej, men Emil, vad ska du göra? Tro mig Emil, jag behöver ensam. Vad är det du ska göra där inne? Emil, det kommer bli väldigt jobbigt för alla om jag inte får vara ensam snart. Vad är det du ska göra som krävs för ensamhet? Emil, ja. Jag har mina behov. Emil, du behöver ge mig spik nu. Vänta, okej. Jag har ingen spik. Det är jättejobbigt för alla om jag inte får spik snart. Joel, jag har ingen spik. Okej, fan, du har ingenting att komma med. Viktor, ge mig spik. Nej, Joel, lämna mig fred. Viktor, jag behöver spik. Jag har spik. Va? Viktor, jag förstör ditt rum om du inte ger mig spik. Jag kommer förstöra din dörr. Jag skojar, jag har ingen spik. Du viskade, jag förstör den. Men jag behöver en spik för att kunna göra en säng. Ja, men okej, jag har 8 spikar, men du får inte en enda. Vet du vad, kolla, jag behöver göra en säng, Viktor, så att jag kan bli revivad. Nej! Men en! Du kan ju, Joel, gå in i din inventory så kan du bygga spikar själv. Så, nu är mitt rum klart. Jag stängde in mig själv, du kommer inte in här, Joel, det är mitt rum. Nej, men gå ut ur mitt rum, Joel! Jag är i ditt rum! Gå ut ur mitt rum! Jag kommer prutta i ditt rum! Ifall du gör det så kommer jag fan döda mig själv. Jag kommer prutta i ditt rum! Nej, ge mig prutta i mitt rum! Ge mig spik, Victor! Alltså, kan ni båda bete er? En haj åt upp min säng och jag behöver en spik för att kunna bygga upp den. Han får väl skylla sig själv när han lägger sitt rum precis där hajen kommer. Victor, han kommer ge mig bara spik. Hur lyfter du upp sängen, Victor? Jag tog upp den. X. Klicka X. Okej, jag behöver inte spik. Emil? Mm? Du har ingen säng just nu. Jag har ingen aning vart den tog vägen. Och ni kommer behöva reviva mig snart. Victor, du kommer behöva göra det igen. Victor, du... Nej! Du kastar inte ut mig över bord. Man kan inte göra det. Yes. Nej, fuck. Victor, ta mig till min säng i mitt rum. Nej, min säng. Jag har inte placerat ut min säng än, tror jag. Eller har jag det? Jo, jag är ledsen. Nej! Hej då! Emil! Alltså, vet du hur olidlig jag kommer bli om jag dör på riktigt där ute? Jag har ingenting kvar i min inventory. Så ni fångar upp mig nu. Men Joel, det är för sent. Nej, jag är ju borta till havs. Det är för sent. Jag tror också min säng är borta. Den jag la mig. Vad händer? Vart spånar jag? Vart kommer jag spåna? Jag vet inte. Sten! Här får jag spik. 8 spik. Alltså varför ger du till mig nu? Det är för sent. Jag är död. Tjena Joel. Hej. Det blev lite fel. Nej, men det blev det, va? Ja, kommunikationen där lite grann. Jag kommer inte försöka hämnas. Okej, ska vi se här, stenyxa. Vänta, vad gör Joel nu? Han går ut med en yxa. Jag har också en yxa, Joel. Ja, och? Ja, och så ifall du förstör, förstör jag också. Viktor, jag har ingenting fucking kvar att leva för. Kolla på mitt rum. Ja, det är ingenting kvar av det. Kolla vad jag gör med mitt rum. Kolla vad jag gör själv med mitt rum. Vad gör du för någonting? Jag förstör mitt eget rum. Varför gör du så för? Jag har ingenting kvar att leva för. Viktor, nu går jag till ditt rum här. Nej! Oj, fuck, jag ramlar ner i vattnet. Nej, Joel. Nej! Emil, här är din fina palmvägg. Nej, Joel! Lämna mig ut i havet för Joel, att... Nej!
igen! Jag har varit kvar på den här flotten för länge nu, grabbar. Hela tiden att Joel, vad fan håller du på? Du river aldrig stöden! Backa från mig! Backa från mig! Joel, kolla, nej. Nej, Joel! Nej! Nej! Joel, Nella! Jag kommer att sända flotten! Nella, Joel! Okej, Victor, backa från mig. Alla är emot mig! Alla är emot mig! Ja, Joel, alla är emot dig. Ni lämnade mig att dö! Ja, men Joel. Ni lämnade mig att dö. Alltså, det... Det är bara spel. Ni lämnade mig att dö ute till havs. Ja, men du var ju väldigt dryg. Titta på vad jag gör nu. Nej, Joel. Nej. Jag satte dit väggen jag hade sönder. Ja. I ditt rum. Ja, bra. Det är ju inte mer rätt eftersom du hade sönder den. Alltså, du borde vara tacksam. Jag kommer ta ner dig ner. Jag kommer ta ner dig ner. Jag önskar att jag hade en egen flotte som jag kunde bo på själv. Det hände en massa saker in i rummet. Så ni behöver komma in dit. Ja, för det första, jag har dött. Vadå dött? Och för det andra så har det hänt lite annat. Dött? Jag har dött inne i rummet. Det blev för mycket för mig. Vad har du gjort? Du har ju haft sönder hela mitt rum. Va? Du hade sönder och så dog du. I got carried away, så att säga. Hur? Emil, återuppliva mig så kan vi bara gå vidare. Jag vet inte, jag tror att jag kommer låta dig ligga där ett tag. Victor, återuppliva mig. Jag behöver bara bli lagd i en säng. Men jag måste bara fiska lite. Återuppliva mig. Okej, okay, jag får fiska nu, Joel. Jag kommer hanta er för resten av era liv, okay, på kommer, den här flotten. Jag kommer. Oh! Jag har byggt en trappa. Vad kan jag göra med den? Jag undrar hur man bygger en övervåning. En övervåning, för jag har lagt en massa så pelare, för jag tror det skulle kunna göra övervåning, men jag kanske inte. Det jag försöker göra är att bygga en övervåning här liksom. Och det jag gjort nu, min tanke är ju då att man ska kunna placera dem, för att jag har placerat massa pelare där och där. Och då tänkte jag, ja, då kan jag väl lägga ett golv på de pelarna. Men nej, eller? Åh, oh, jag känner som ett jubeligt trädgård. Jag ska kolla mer. Okej, tack så mycket, nu fattar jag. Jag har byggt en övervåning. Och kolla, skepp ohoj, jag står på mitt tak. Skepp ohoj. Och kolla, jag har också byggt. Det är jag också. Jag kan också skepp ohoj. Skepp ohoj! Vi är vinnare av RAD! Skepp ohoj!